Artisten Rock Olga, eller Birgit Magnusson som hon hette, är död. Hon avled i sviterna efter en allvarlig blodförgiftning. Rock Olga slog igenom på 1950-talet. Hon var en av Sveriges första rockartister och hade flera spelningar planerade i sommar och höst. Bilderna här är från Allsång på Skansen som hon medverkade i för 2 år sedan. Hennes stora hit blev Polanka-covern What You've Done For Me. I never will forget what you've done to me. Den framförde hon för första gången offentligt när hon vann en ungdomstävling i Uppsala 1958. Rock Olga blev 70 år.